kan ju börja från soldatnivå där fältarbeten börjar helt enkelt. Till exempel med personlig maskering. Man gräver sitt skyddsvärn, stårvärn. In till dess att man på högsta ledningsnivå i Sverige försöker se till att vi kan röra oss i hela landet. Så hela det spektrat jobbar vi med. Framförallt så är ju sen ingenjörbataljonen byggd för att understödja brigaden och i brigadens område skapa rörlighet. Om vi tittar på fältarbeten så att säga, utifrån Sveriges geografi så kan vi konstatera att vi har väldigt mycket åar, älvar och vattendelare helt enkelt. Det där gör ju att både vi och motståndarna har ju ett litet problem när vi ska röra oss. Och om vi då pratar om rörlighet så innebär ju det att vi ska göra allt vad vi kan för att våra egna markstridsförband ska kunna röra sig på marken. Och det innebär ju att vi ska kunna bygga broar, vi ska kunna bygga anslutningsvägar. Och för den delen så har vi då olika system. Vi har fasta broar som vi bygger snabbt. Och med snabbt så är det inom ramen för ett par, tre timmar. Upp till 48 meter långa, 50 meter långa. Eller så kan vi bygga flytande broar. Och de kan vi bygga upp mot 100 meter. Och det ska gå ungefär lika snabbt det där. När förbanden sen, manöverbataljonerna, stridsvagnsförband eller vad det nu är, har rullat över så är ambitionen att ha med oss den snabbbyggda bron längre fram. Det innebär att vi ibland måste ersätta den snabbbyggda med en annan bro, en logistikbro eller någonting. Och de tar lite längre tid att bygga, kanske upp mot 10-12 timmar då. För att det här ska fungera så krävs det ju rätt mycket rekognosering. Både vad gäller markens beskaffenhet eller hur det ser ut under vattenytan. Och för den skull finns det dykare i organisationen till exempel. En annan sak som vi använder förbanden till inom egen rörlighet är ju att kunna röja fiendens minor eller oexploderad ammunition från granatkastare eller artilleripjäser. Och de kan ju ha hamnat var som helst och då har vi även resurser för att röja det här. Det vill säga skapa genomgångar i fientliga mineringar. Och det kan vi göra manuellt eller maskinellt. Nästa övergripande syfte för rörlighet för vår del det är ju att förvägra fienden att nyttja terrängen helt enkelt. Och det gör vi ju då med de resurserna vi har. Och det är ju till exempel genom att själv minera. Och det är både med stridsvagnsminor eller fordonsminor. Vi har även förmåga att spränga vägar, både vad gäller trummor, broar eller helt enkelt bara en vägbankskropp. Kompaniets uppgift är att fördröja fiendens anfall. Plutonen ska förstöra vägen mellan Idas vägskäl och vägskälet Moliden. Thank you.
De fördröjande fältarbeten genomförs naturligtvis där terrängen redan medger kanalisering. Och då kan vi bygga fältarbeten utifrån att antingen vara tidsfokuserade eller förlustfokuserade. Det vill säga, vill vi att det ska ta tid för motståndaren eller vill vi att han ska få förluster i området? Och vi kan naturligtvis göra en kombination av de båda. Det gäller ju att vara listig då. Släppa in honom och sen se till att han hamnar i ett dåligt läge. Strävan med de här fördröjande fältarbeten, det är ju naturligtvis att vi även ska påverka fienden med direkt riktad eld och indirekt eld. Så det ska bli en kombination av problem för fienden. Hot underifrån, från sidan och uppifrån.